att ni har hängt med lite. Jag filmar kanske inte så jättemycket. Men ja. Hoppas ni gillar den här videon ändå. Nu ska vi ta och åka hem. Sen ska jag se på Eurovision. Och de andra ska festa vidare. Nej, men jag ska se på Eurovision med värdmamma. Så jag tänkte att äta glass. Så att ja. Men vi ses så. Hejdå.